Vilken är förändringsfaktorn vid en ökning med 20%? Och då kan jag lösa den på det här sättet. Från början har jag 100%. Sen ska jag öka. Då lägger jag till med 20%. 100 plus 20, det är 120%. Och procent betyder hundradelar. Så här har jag 120 stycken hundradelar. Och det i decimalform blir 1,20. Och där har jag min förändringsfaktor. Så svar. Förändringsfaktorn. Är 1,20.